Бро. Свара. Vänster köger är pannan. Vänster köger. Nu kommer ihåg den fram till. Ja. Alltså fyra ronder med mig. Erik, han körde fyra ronder med mig. Fritt, alltså vi körde all in. Och sen gick han direkt upp här. Det här är... Tio ronder i amatör, vad heter det? Tempo. Du skulle inte köra. Jag hade fallat där och flytt nu, men det var en slöj mycket mer än det. Jag tittade lite, jag tror att det blev alldeles för sekunder. Först i början, jag fick såhär, när ronden började, han var stor så att jag hittade. Och sen, när vi hade hittat då var det där. Jag bytte till mig såhär. Jag körde här. Alltså bara en som var vän. Gör inte på paus. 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 Gör inte på paus.
Окей, ты черт, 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 по кюве пере, капана. Есть при кюге. Эрик, или ты тут? Ну что, да не бей. Бро, чёрт. Эрик, сайстеп, кюр, окей. О, слоню. Оню давай. Рака слаг, бро. Фира рака слаг, Эрик. И кюве, чёрт. Окей. Хорда, лонга слаг. Пресс, Эрик. Бакаинты. Ундамблики. Вот чёрню. Стейкбак, вот у чёр, Эрик. Окей. Чёр. По фраму, то кнюфа фраму. Кнюфа. Висином Эрик, бля, она тут видна. Эрик, душа моря. Душа моря. А вы? Венстерак, Эрик. Бро, ОНТИР сама, о. Окей, все. Юрин, ты паузу, окей, черт. Без паузы. Черт, и там пауза, Эрик. Черт. Бро.
En två. Tre raka slag på huvudet. På huvudet, bra. I pannan slår. Ja, en, två, tre. Okej, kör. Backa inte. Framåt bara, Erik. Framåt. Håller, break. Fuck Kör. Raka slag. Jaga, gelatinen. Gör inte. Okej, kör nu. Erik. Fyra slag. Bra. Tempo, ёлка, темпо, энто, Эрик. Чёрт. Хочу бросать. Бро, Эрик, стоп. Чёрт, Эрик, чёрт. Три слаг, систа, окей, чёрт. Эрик, ком. Ты шлют или энтим? Ты битер. Там офигенно. Саба, хы. А сад на обед, я сад, Микки, Не.